Välkommen till advokatfirman Schumacher & Company i Helsingborg. Vi erbjuder affärsjuridik för små och medelstora företag och familjer med inriktning på fastighetsrätt, avtalsrätt, skadeståndsrätt och familjerätt. Med över 20 års internationell erfarenhet av affärsrättsliga frågor samt som ledamot av advokatsamfundet kan vi erbjuda alla våra klienter, stora som små, bred kompetens och professionalitet. Vi biträder även i brottmål och ekobrottmål som offentlig försvarare, ombud eller biträdare. Träde till brottsoffer. Alla vet att juridik kan vara krångligt. Vi anser att enkelhet leder till framgång. Ring oss redan idag för professionell juridisk rådgivning.